är det 8 maj 2021. Mitt camp går ut imorgon, det är alltså lördag idag. Jag vet inte vart jag är på måndag, vart jag ska bo på måndag. Jag fick helt plötsligt för mig att jag vill åka till Mexiko också när man ändå är här nere liksom i trakterna. Och sen ska jag boka om min flygbiljett hem, för att egentligen har jag bara typ en vecka kvar här, men nej, jag tänker stanna. För typ grejen med Santa Teresa är att man typ aldrig kommer härifrån. Alltså typ alla som jobbar här som social host, ja, de har ju varit här typ i flera månader och typ är tillsammans med varsin surfinstruktör liksom. Men min vlogg, är det vlogg? Bloggen är här. Månmål. Nu är det månmål. Svulten. Jag är halvdansk. Bara. Ja, alltså verkligen superdansk. Jag är jättehungrig. Ja, jag är faktiskt. Här har vi liksom gatan som bara går och går höger och vänster typ. Så att man går inte fel. Jag måste köpa solkräm och aloe vera. För man har ju bränsle då. Ja. Okej, då blev det en 300 ml. Nu är det dags att gå till Topless Beachen, så att jag tror att jag kommer bli liksom portad från YouTube om ni får följa med där. Fan, man älskar ju liksom Santa Teresa. Titta här nu mitt på gatan. Då har vi ett föl och en mamma. Hej. Titta. Nej men. You're so tiny. Har ni rymt eller? Nej men gud. Nej, hej då. Okej. Jag har gått iväg själv. Jag solar topless. Här har vi mys. Men det är typ skönt också att komma iväg lite, för man är med folk 24/7. Så att jag ska skriva i min fina bok här. Gud, yoga girl eller? Nu har jag skrivit lite dagbok, eller resedagbok. Men så måste jag prata med er nu. Jag är glad att jag tog mig hit, för att jag kommer ihåg att jag satt där hemma och jag har kollat på Santa Teresa väldigt länge, men jag har aldrig kommit till skott. Det är så kul att man bara träffar på folk på vägen. Man tror ju typ inte att man ska göra det. Jag var lite så orolig, för det är ju vinter här nu. Det är vinter. Och det är regnperiod, men ja, det är regnperiod. Det var mycket regn. Och det är corona. Jag ser inte så mycket covid-19 här, men jag var typ rädd att det var, inte skulle vara så mycket folk. Men det är liksom fullt på campet, så jag kan liksom inte stanna där en vecka heller. Alltså jag är typ glad att jag inte är rädd. Alltså så här, inte rädd för att misslyckas, inte rädd för att testa nya saker, inte rädd för att bara låta saker ske. Och det är så jäkla skönt att inte ha en plan också. Men det som är så himla tråkigt är att man inte kan filma typ när man surfar. För jag vill bara visa! Kaffe. Alltså det är typ för varmt idag. Man kan typ inte vara ute. Det är sånt. Eller ja, han ska vi inte klaga. And I'm too bad at paddle. Det där var fett kul. Alltså det var första gången som jag testade att dra själv ut till line-upen liksom. Annars har ju vi våra instruktörer som ja men typ kan välja våg eller skjuta på oss om man typ inte paddlar för snabbt och sånt där. Alltså jag har inte vloggat på några dagar nu. Vad är det för dag?
Tisdag den 11 maj måste det vara. Och nu har jag bytt, inte destination, men bytt hem i alla fall. Så att jag bor i ett hostel, men det är ett jäkligt ändå fint hostel. Jag ska vara här i en natt till och sen har jag ingen aning om vart jag ska bo. Jag skulle ju vilja åka iväg, som sagt. Eller jag vet inte om jag har sagt det, men det vill jag. För jag vill se mig omkring i Kosta. Så att jag har lite så här panik i mitt huvud, för jag vet inte vad jag ska tänka eller göra eller så. Jag bor i ett rum typ med 5 andra killar. Han bara, ja. Ikväll så ska vi på horseback riding. Jag ser så fram emot det. Så att vi är typ en grupp på 8 personer. Så att det blir kul att möta upp dem igen. Och så ska vi få så här solnedgångs hästridning. Jag ska försöka fråga de här som har hostellet vad jag ska göra. Vart ska jag dra? Alltså förlåt, men det här är ju verkligen livsfara. Så här kan man laga mat. Och det heter Lost Boys, men jag är mer än Lost. Gånger 3000 typ. Jag bor där uppe. Det är lite, alltså det är ändå fräscht här. Här har jag hängt upp. Alltså det, problemet är att inget någonsin torkar. Alltså allt är blött för det är så varmt. Nu ska jag typ vänta på att Elinor vaknar. Vad är klockan? 07.51. Får äta lite kakor tills dess då. Hej vloggen! Lite senare. Vi äter frukost på hostellet. Jag tänkte ju surfa nu, men det är så höga vågor. Man är ju inte proffs än liksom. Men det är typ ingen som surfar där. Det är ju... alltså, jag... Man bara, då var det jag som inte fann någon ro. Alltså jag var liksom där i typ 10 minuter. Alltså klockan är 9.39 nu. Jag tror jag måste bara göra min plan först, för att det är liksom imorgon i så fall jag ska åka någonstans. Och jag bara skjuter upp allt hela tiden och bara... Eller alltid min inställning, det löser sig. Nej, men jag vet inte. Det löser sig imorgon. Och det gör det. Det är därför det är skönt också att resa själv. För att då kan jag göra så här bara. Gå iväg när jag vill. Gör vad jag vill. Äta vad jag vill. Gå ifrån stranden efter 5 min. Vad ska vi göra? Vi ska gå till Rid. Excited. Alltså jag har glömt bort att vlogga hela dagen. Nu ska vi på ridtur. Nu ska vi på ridtur. Hallå. Hallå. Hallå the vlog. Hallå. Hallå. Oj oj oj. Är redo. Oj oj oj, tjejen. Så har vi ute här rita. Vi är på ridtur. Och det är väldigt fint. Ja. Naturen och strömmen är väldigt checkligt nice. Välkommen till Vilmas vlogg. Följ med. Point Break 8:28 och det här är vår sista dag i Santa Teresa. Alltså det är en sorg på riktigt, för att vi tänkte flytta hit. Ja, men det är ett ställe vi kan flytta till, har vi sagt, så att vi kommer tillbaka. Ni blir inte av med oss. Här ser man Point Break. Kolla vad härligt det är. Berätta vad som hände. Alltså vi gick typ en promenad på typ 100 meter igår och Alva fick 3 komplimanger på typ 20 meter. Alltså det är så underbart. De är så goda här, alla människor. Gör vi nu liksom yoga på Don John. Och Don Johns dotter heter Alva, så att du är liksom redan favoriten här. Man ligger ju i lä. 4 över, det är bara vi här. Alltså det är inga tider här liksom. Det skulle börja 9. Det är vi får typ hallå, har vi någon lärare? Typiskt Tico Times. De tar väl det lugnt, så att säga. If you want to intensify, then bring your hips down. Push down. If you want to open your shoulder, everything. So see how the external part of my left foot is on the floor. Push your hips up and open your chest. Kontanter. Jag måste försöka ta. Hi, to the bakery.
vanliga fastdrag. Jag vill lite, alltså det är typ här den enda så här ATM:en finns, så att jag måste ta ut pengarna. Och jag är typ dålig i magen för att jag har druckit the tap water. Man glömmer bort att man måste köpa vatten, men typ när man är på restaurang och bara så här, kan jag få ett glas vatten, då kommer det från täpen. Varför är alla typ skadade? Vad gör du? More flip-flops, and now my whole foot is infected. Jag är tillbaka på... place. Nej, jag ska bara... Nu ska vi till några naturliga pooler, eller jag vet inte ens, det kommer typ inte ens vara det. Och sen ska vi äta lunch, och sen ska vi på dans. Jag vloggar idag. Vem är det så snäga till? Den här pigan ska läsa 700 sidor yoga. Alltså det, jag tycker så synd om henne. Hon fick reda på det liksom. När fick den? Typ 2 dagar sedan. Jefferson, you're on my blog. Are you filming? Yeah, now we got it. Now, yes. 2 hours later. I'm busy, man. Kapuya. Kapuya? Ah, yeah. Is it 24,000? Everything? Yeah. Memories, yeah. Hola, suegra. Hola, suegra. Okay, nu fick jag min mat. Can I? Ja! No, wait. Ja, jag har min mat. Kolla vad trevligt. Smoothie. Så att det är pudding bowl. Extra jordnötssmör. When she feels these like eyes that are dangerous, cover like fuck. Okay, it's dangerous. It means he's very close to okay? Now, the final of all this, because he's coming all the time, he's doing all this to show himself dangerous, you know? The final is what they call the vacuna. And it's basically when the guy is... it's coming out, the sperm. Yes. It's when it's coming, okay? Look, and the more classic vacuna, la vacuna más clásica, es este. What the girls do, they protect, they go down to the river, this is the river, I wash off, because I don't want this, you know what I mean. Okej. Vad tyckte vi om? Okej, nu kör vi. Ja, då är det kamera i ansiktet. Det här är salsa och bachata. Vad fan? När vi kollar på filmerna efter det. Jag kände mig bara, oh this is my shit. Och sen kollade jag på filmen och bara, nej, alltså... jag inte. Kolla här, här är lite content. Men det här är det bästa du har fått. Jag ska. Det var där jag är bra. Hon, salsaläraren var även svensk faktiskt. Hon bara, jag har inte träffat någon svensk och jag har bott här i 1,5 år. Jag det var jättemärkligt. Det var första jag gjorde var att träffa en svensk när jag kom hit. Hon bodde ju så långt bort, men det hon kom hit under corona, så jag ja. Nej, men alltså jag skrattade ihjäl mig när jag såg de här filmerna bara så. Eller jag blev mer så här, jag tar bort allt. Jag blev mer så här, ja, då har man inget självförtroende kvar. Någonstans. Nej, alltså där. Men ändå sen någon som fanns där i död. Exakt så. Det är upp dig. 16:50. Vi vet inte vad som händer. Eller jo, jag ska inte äta med dig då. Du ska inte äta med mig? Nej. Okej. Jag tror att det är så. Men du är ju så nej på jävla Holland. Ja, men jag är kär i min man. Igen. No. Nej, det är inte lätt alltså. Det är jävligt svårt. Kalla min bruna mage. Alltså, det är ändå skills. Jag tyckte jag var brun. Vad måste du göra så? Nej. Eller? Standard. Jag känner att jag kommer så mycket hat i din blogg. Alltså hata på. Du behöver det. Du ska bara veta hur mycket hat de behöver. Alltså hur kan jag älska så mycket att vara i affärer i utlandet? Nu blir det finsta snacks. Alltså det är så roligt att kolla vad folk äter.
alltså Line som jag var med idag då, har liksom åkt in med akut, alltså flygit in till San Jose till sjukhuset för att hennes tå har blivit svart. Och det kan ju vara så här blodförgiftning eller något. Hej, men du får inte mina tips. Nu är vi på El Pronto. Du kommer inte få några barn. Vi diskuterar barn. Och vi har konstaterat att jag kommer bli en riktig grabbmorsa som kommer stå. Alva bara, du kommer stå i hallen och trivas. Nej, men du kommer att sälja korv och få in pengar till mig. Bara, du måste sälja korv och tör, du ska få gilla det också. Nej, jag kommer inte gilla. Okej, och du kommer få dina fyra barn. Vi har inga som kan. Nej, och du kommer jobba som reseledare i Santa Fe. Men inte reseledare på ett roligt sätt, bara jobba. Och Alva kommer få kärnfamilj. Perfekt kärnfamilj. Kille, tjej, vad ska de heta? Nej, det är bara. Om man ser det här och behöver, jag behöver en pappa till mina barn. Det här är liksom en annons nu. Nej, inte just nu behöver jag det. Men om några år när jag ska ha mina fyra barn, då känner jag, då vill du ha en pappa till dem kanske. Exakt, helst på E. Just det är väldigt stort problem också. Alla måste börja på E. Så att, nej, bara barnen, jag skiter i pappa och barnen. Jag är bara glad, jag får nog. Men kameraman och reseledare, jag får ställa frågor så att vi vet hur vi ska svara på. Du får vara intervjuaren. Frågor om maten? Frågor om vad du vill. Okej, jaha. Jag svarar, vi svarar. Vad äter ni idag då? Nej, men idag äter vi... Här kommer min barnpasta. Thank you! Oh my god! Vi beställde spaghetti gambari. Så det är liksom räke. Vet ni hur dåligt det är för mig? Vill du ha någon mer fråga så jag får content? Kort eller smal eller tjock eller kort? Vad gör du? Vad gör du? Salsa. Han bara, nej. Det är så jobbigt nu när man måste börja säga hej då. En kul natt, natt, natt. Min båt jag stiger på havet. Nej, sluta. Sophie, say goodbye to the vlog. Half English, halvt på svensk, halvt på danska. Ja, dansk.